gick jag bara därifrån. Tog det lilla jag behövde och gick. Utan dramatik. En helt vanlig dag mitt i hans liv. Det hade blivit mörkt. Det var i november. Vi hade ätit köttsoppa och pannkaka och jag hade diskat. Och så skulle han skjutsa småflickorna till simhallen i sin fula gamla Saab. Och så kysste han mig. Och visste inte att det var allra sista gången. Så såg jag bilen köra bort. Så la jag bara nycklarna på diskbänken och gick. Jag lämnade inte ens en lapp. Hörde aldrig någonsin av mig. Ja, men hur kan man göra så? Gud. Ja, sen gick det en lång tid och jag inte vågade ha ihop det med någon. Men plötsligt fick jag någon ryck och började svara på kontaktannonser. Det var hemskt. En signatur hette "Kom i min famn, viska mitt namn". Ja, det var en horapa på Karlbergsvägen som försökte sätta igång redan i tamburen. En annan kallade sig "Skäggig seglare". Och när han öppnade så nådde han hit på mig och hade en haka som sköt ut som en annan balkonglåda. Ja, man kunde ha sålt krasse där. "Välkommen", sa han och stirrade på mig som en babian. Jag sprang därifrån så fort jag kunde. En annan signatur. Jag kunde inte säga R. Och allt jag sa, sa han, "Det låter trevligt". Och sa jag att jag hade sett den eller den filmen. "Det låter trevligt". I långa stunder så satt vi där, stela och tysta som två blompinnar. Tills han frågade, "Jag skulle bli några småbörsar?" Så när han var ute i köket så hörde jag att han släppte en fis, fast han försökte hosta bort det. Han hade väl nervös mage. "Romantisk söderkis", kallade han sig. Fast han som hette Kramho Vattenman. Han var fin. Han bjöd på krockmysjö och moselblomchen. Honom låg jag med. Så när jag gick därifrån på morgonen, han bodde i Blåsut, så trodde jag att jag var kär. Men så ringde han på kvällen och sa att han hade bestämt sig för en av de andra som svarade.